Hallå! Första barnvagnspromenaden runt sjön. Här gick vi alldeles nyss med en mage och sa tänk att vi en dag ska gå med barnvagn här. Och nu gör jag det. Det är typiskt när man bestämt sig att nu ska jag banne mig ut och röra lite på mig. Och väderprognosen ser bra ut. Så att, ja men nu går jag. Ja, men då börjar det ju såklart regna. Det är bara lite grann. Det ska vi nog överleva. Det är ganska mysigt ändå med den här lilla kamraten på promenaden. Första promenaden runt sjön här. Det här är mitt vanliga lilla promenadstråk. Det här har jag gått bara för 2 månader sedan. Gick jag här med stora magen och så sa jag till Anton att tänk att vi kommer gå här med barnvagn. Häftigt när man tänker på det. Lille vännen sover och sover och sover och sover. Det ser ganska gott ut. Faktiskt. Det är flera som har frågat mig om vi är nöjda med vagnen. Det var inte rätt att välja vilken vagn man skulle ha. Men nu när vi har testat den här så att jag kanske varit ute med den 5-6 gånger. Jag har kört den i snö och de här däcken är ju toppen. Vi är faktiskt jättenöjda med den. Emma Junga Next 90 heter den. Och även Albus verkar nöjd. Jag tycker det är lite mysigt att ligga här. Så det är en väldigt bra promenadvagn. För den är ju lika bra i stan som den är när man vill vara ute och gå så här. Som vi gärna gör. Ibland. En bra kombination för oss. En promenad om dagen är bra, sägs det. Vi försöker komma ut lite grann. Men det är så himla lätt att man fastnar hemma och så... Ja, blir man alldeles mossig i huvudet till slut. Usch. Så en promenad är bra. Och få igång både huvudet och kroppen lite grann. Nu är Albus 1 månad och 1 vecka idag. Det gick både fort och långsamt. Det känns ju som att det var evigheter sedan han kom. Samtidigt som det känns som att det var nyss. Men nu är han här. Som att det aldrig har varit något annat. Människor kollar alltid så på en när man filmar eller tar bilder så här bland folk. Det är märkligt. Alla har sociala mediekanaler och tar selfies hela dagen. Och så ändå tittar folk som att man borde UFO. När man går runt så här. Man har ju inte kondition som förr. I alla fall. Men vi mår bra. Allihopa. Och... Ja, vi har mest varit hemma och tagit det lugnt och väntat på ner på dygn och sånt där som hör bebistiden till. Jag ser fram emot våren med lite ljus. Jag blir verkligen hängig av det här gråa, distra. Nej, men snart så. Snart blir det nog ljust och trevligt. Men nu har vi varit ute i nästan en timme. Han börjar vrida sig lite. Det är nog snart dags för lite... mat och ny blöja. Så vi får ta oss hem innan det blir skrik och panik. Ni får följa med hem helt enkelt. Och jag tänkte att jag ska visa er Albus lilla hand. För han föddes ju med ihopvuxna fingrar på sin egna ena hand. Det kanske är någon annan där ute som också har haft en, eller har en bebis som har fötts med det. Ja, följ med hem. Tjopp, hemma. Är du vaken? Nej. Inte riktigt än. Som jag gissade så blev vi akut hungriga. Men jag hann ju hem i alla fall. Så här nöjd och trött blir man när man har ätit. Men jag tänkte att vi skulle vakna. Vi ska ju byta blöja. Här har ni ju varit med mig förut. När jag gjorde i ordning skötplatsen. Då var jag jätterund. Här har vi ju världens bästa skötplats. Först när Albus föddes så tyckte han inte så mycket om den här platsen. Men så lärde han känna sin bästa kompis. Torktumlan. Vilket humör han än är på. Så kan man starta torktumlan. Och så blir han jättelycklig. Men det är märkligt att bebisar...
i regel ofta gillar ljud. Att så här, torktumlan, hårfönen, dammsugan är också en sån här grej som man brukar kunna starta. Om man är lite missnöjd så känns livet liksom helt plötsligt mycket bättre. God morgon, grabben. Är du vaken? Ja. Vi är hemma igen. Jag vill inte vakna. Jag vill inte vakna. Jag tänkte vi kan byta din blöja. Om man någon gång funderar på vilka blöjor man ska ha så vill jag bara säga att jag har bytt några blöjor i mitt liv. Jag har ju faktiskt 4 barn. Jag har testat alla märken som finns, men jag har alltid bytt tillbaka till Libro. Det finns liksom ingen anledning till att ha någon annan blöja. De tillverkas i Sverige, de har fabrik i Falkenberg. De irriterar aldrig och om de har läckt någon gång så har det varit för att vi har valt en fel storlek. Alltså de är toppen. De är toppen. Fundera aldrig utan välj bara Libro och bespara dig både tid och pengar. För det är de bästa. För det är de bästa. Vi har ju även Libros andra babyprodukter. Den här oljan är det bästa vi har här. Om jag bara skulle ha en enda produkt så är det den här. Vi har den i badet och vi använder den även och smörjer in oss med. Alltså även vi vuxna. Och vi har testat många av de här. Den här hade vi jättestor nytta av som är lite fetare kräm. När Albus började tappa lite hud och blev jättetorr så smörjde jag in honom med den där. Det gjorde verkligen susen när man behövde lite extra fukt. Eller hur, grabben? Oj, vad det sträcker dig. Oj, vad det blev lång. De här, shampoo, balsam, även duschkräm, shampoo och bubbelbad. De här använder faktiskt mina stora barn och tycker att de är toppen. De är liksom gjorda på sockerbetor. Toppen produkt verkligen. Rekommenderar jag verkligen till både de stora och de små. Hjärtat. Nu är du lite piggare. Hej och glad. Va? Vet du, för en vecka sedan så kunde du inte le, men det kan du nu. Ja, det kan du nu. Vid ett tillfälle så råkade jag kasta ur mig att jag är landets snabbaste blöjbytare. Jag tänkte att det är ju upp till bevis här då. Vi ska helt enkelt se hur snabbt jag kan byta en blöja på tid. Ja, inklusive ta av byxor på byxor igen. Är du beredd, Albus? Är du beredd? Är du beredd? Mamma ska göra världens snabbaste blöjbyte. Okej, är ni med? Är vi med? Ett. Start! Det var skönt med ny blöja. Men jag sa ju faktiskt att vi skulle få titta på din lilla hand. Får vi det? Det är ju faktiskt din lilla vänster hand. Ska vi se? Aua. Där har han lite som liksom simhud mellan fingrarna. Och kollar man på baksidan så ser man att den sitter ihop. Vi upptäckte detta precis när han föddes. Det var inte barnmorskan som gjorde det utan det var jag när han låg hos mig. Och tydligen så är det inte så jättevanligt på händer. Mer vanligt att tår sitter ihop. Och tår gör man ingenting åt. Men fingrar brukar man operera isär innan de är ett ungefär. Så i måndag så var vi hos en liten handspecialist eller en handkirurg i Göteborg. Där de berättade hur det här ingreppet kommer gå till och sådär. Känns lite läskigt, men förhoppningsvis så ska det gå bra. Ja, förhoppningsvis ska det gå bra. Jag tycker du är jättefin. Ja, jag tycker du är jättefin. Har vi fått hicka också? Hick? Ja. Nu ska vi fortsätta livet här i bebisbubblan.
så ses vi snart igen. Och det är faktiskt det sista avsnittet som vi gör på kanalen nästa gång vi ses. Och ja, det ska bli lite sorgligt. Så ska vi i alla fall sammanfatta den här lilla resan som vi gjort. Vi ses snart igen. Ha det gott. Hej då!